Jag har en rubrik idag som vi börjar med, och det är liksom fokus på heden. Fokus på Jesus Kristus. Man kan ha fokus på så mycket annat i livet, och det kommer så mycket annat som vi möter. Det kan vara besvikelse, det kan vara bitterhet, det kan vara sjukdom, det kan vara corona, det kan vara ekonomi, det kan vara olika problem. Men i detta så kan vi inte förneka att de här grejerna finns. Men vi har någonting annat. Vi har en herde som har vunnit seger på Golgata kors. Och vi har en herde som går med dig i dödsskuggans dag. Och jag vill börja läsa från Psaltaren 23. 1-6. Och det är denna psalm av David som är så känd. Och en av mina favoriter i Bibeln. Och den talar om hans hjärta. Den talar om en relation med Gud. Inte bara en kunskap om, utan han har mött en Gud. Han levde inte bara. Han måste ju ha haft massa problem. Massa krig. Massa som ville döda honom. Allting. Men det fanns ett hjärta som var kopplad med en herde som han hade trygghet till. Då står det så här. En psalm av David. Herren är min herde. Och nu vill jag att du sätter in ditt namn, ditt liv i detta. För det är ingen skillnad på dig eller David. Ni är Guds barn, bägge två. Herren är min herde. Mig ska inte fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkväcker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Och om jag vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag inte ont. Ty du är med mig. Din käpp och din stav vill trösta mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja. Och låt min bägare flöda över. I din godhet och nåd ska följa mig alla mina livsdagar. Och jag ska bo i Herrens hus i vindeligen. Amen. Då börjar det med att Herren är min herde. Hela denna börjar med att Herren är min herde. Det börjar inte med alla problem följer jag. Han börjar inte prata om dem. Utan han börjar med att Herren är min herde. Så om du är här idag och du känner att du kanske har besvikelser i ditt liv. Det kan vara saker som har hänt. Du kanske är besviken på Gud rent av. Det kan vara olika saker som frågetecken som du har. Men jag skulle vilja att idag får vi börja och rikta blicken och ha fokus på Jesus Kristus. För oavsett om du känner det allt eller inte, så har han ett hjärta för dig. Han har en sån stor kärlek till dig så att det går inte ens att jämföra med någonting. Och han är din herde. Han är din trygghet. Inte våra omständigheter. Utan Herren är din herde. Han finns där. Han kommer aldrig lämna dig. Annat kommer lämna dig. Men han kommer aldrig att lämna dig. Han kommer aldrig lämna dig. Sen står det, jag tycker så gott. Och om man läser detta så står det, han låter mig vila. Han för mig till vatten. Han vederkvicker. Han leder. Ett fokus på herden. Ett fokus på Jesus. Han. Det är inte för fokus på liksom, den personen har gjort det på mig. Det här har gått fel. Det här är jobbigt. Utan det är ett fokus på problemlösaren. Herren som är herden. Som leder oss, står det, genom dödsguggans dag. Och sen står det ju, om jag vandrar. Där är det jag. Där är det inte han. För han är inte död. Det finns ingen ondska i honom. Om jag än vandrar dödsguggans dag. Vi lever i en värld full med elände. Men det står inte att det är han. Det står om jag vandrar. Och vi vandrar i en värld full med ondska. Vi måste förstå att det finns en fiende som vill bara slakta själar för göra. Han vill bara dö. Men det är inte Gud. Men om jag än vandrar där. Om saker sker i mitt liv. Så är han med mig. Så oavsett hur det ser ut i ditt liv. Så är han med dig. Sen så är det så underbart. För när man läser den här. Det bara slog mig. Det var liksom han. Om jag vandrar. Sen börjar det. Du dukar. Du smörjer. Han, då talar du liksom att
Man kan tala om en person som man inte riktigt känner. Han har gjort det. Han hjälper mig. Min chef gör det. Men sen är det du. Det är personligt. Här vänder David när han säger du, så talar han om en personlig kontakt. När jag säger du till någon, då är det, för mig är det en relation. För mig är det att jag känner någon. Säger jag han, men säger jag du, kom till mig, ja, du. Det är en mycket mer nära relation. Och det är detta som jag ska tala om idag, som jag tror är hela grejen. Att han behöver bli du. Han, Gud, måste bli din Gud. Jesus, han måste vara din Herre. Han måste vara din herde. Det är han du hämtar din kraft ifrån. Inte bara vad du ser, inte bara vad du hör, inte vad du kan, utan din personliga relation med Jesus Kristus är hela svaret på alltihop. Och detta är unikt för kristendomen, för vi har ingen död religion. Då hade vi haft kunskap, då hade det varit han. Vi tror på han, men vi har ett du. Vi har en gemenskap med levande Gud. Halleluja! Uff. Så han vill leda dig in i en personlig relation. Jag måste flytta lite. Han vill leda dig in mer i en personlig relation med honom. Och det spelar ingen roll hur länge du var kristen eller hur ny du är. Denna relationen är ny varje dag, och idag kan du lära känna honom ännu bättre. Du sitter inte själv i bänken idag. Tänk på det. Du kanske känner dig ensam. Men han är där. Och du kan säga du till honom. Du kan tilltala honom. Inte prata bara om honom, utan prata till honom. Att ha en relation med honom. Det är fantastiskt. Jesus säger så att detta är det eviga livet. Att de känner dig, den enda sanna Guden, och honom som du sänt, Jesus Kristus. Att de känner dig. Halleluja. Men jag tror att har vi inte denna personliga relationen med herden, med Jesus, så är det lätt att vi kommer gå vilse. För om vi har en herde och Herren är vår herde, och vi ska följa honom, och vi är ett gäng få, okej? Vi har lite olika grejer i livet. Och så börjar vi gå, och då är det så väldigt lätt att börja titta på alla andra få. Det är så väldigt lätt att börja titta på alla människor och tappa blicken på Jesus Kristus. Och jag vet inte hur många man träffar när man pratar om Jesus ute. Det finns så mycket bitterhet mot Gud. Och då är det vad människor har gjort, inte vad Gud har gjort. Och man gör likhetstecken. Man ser allt krig. Men det är inte Gud. Det är något helt annat. Man ser att människor har sårat dem. Och man gör likhetstecken mellan människor. Ser du? Man tittar på fåren istället för herden. Om herden är där, vi ska följa herden. Så är vi ett gäng får. Och så händer saker, så kanske du får en knuff av något får. Och så blir du lite lack. Vad gör du? Ta bort tassen. De kanske inte har tassar. Men då knuffar du tillbaka. Sen står du där och så... Och så bara stanna herden. Men jag tror att vi allesammans råkar ut för detta. Jag har inget undantag. Vi kan bli besvikna, vi kan åka på allt möjligt. Men jag tror att nu lever vi i en fantastisk tid. Jesus är närvarande, han är här. Och vi kan sätta vårt fokus till Jesus Kristus och glömma det gamla. För det finns ingen växling mellan mörker och ljus hos honom. Hos människor finns det. Det finns så mycket elände, det finns så mycket skräp. Men det är inte Gud. Det är djävulen. Det är inte Gud. Det står så här. Jesus säger i Johannes evangeliet 10. Vers 10-14. Kan bara säga, då säger han så här. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att ge liv överflöd. Tjuven kommer för att stjäla, slakta och förgöra. Vad vill tjuven göra? Han vill få dig att tappa fokus på Jesus. Och hela.
Han vill att du ska titta på människor. Han vill att du ska ha oförlåtelse i ditt liv. Han vill att du ska ha besvikelse i ditt liv. Han vill att du ska vara bitter. Han vill att du ska tappa kärleken till Jesus. Och den tappar du när du tappar blicken. Men när du har blicken på Jesus in i hans ögon, då kommer kärleken till honom. För hans ögon är så kärleksfulla. De är så underbara. De slår allting. Jag har fått nåden att gå med en kille nu som jag sett gå från mörker till ljus. Hans blick har ändrats. Hans stora seger blir när han själv får blicka in i Jesus ögon. Min uppgift, våran uppgift, är inte att han ska titta på mig, följa mig. Han ska följa Jesus Kristus. För när han har den kopplingen med Jesus, då fylls hans inre med kärlek. Jag kan inte göra det, men herden kan göra det. Herren är hans herde. Sen fortsätter den här, jag tycker det står, då står det: jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Nu pratar Jesus om sig själv. Det är inte död, det är inte krig, det är inte elände, det är inte allt det. Det kommer från någon annan ställe. Han talar om sig själv: jag är den goda herden. Jag ger mitt liv för dig. Jesus på korset, så gav han sitt liv för dig. Han gav sitt liv för att förlåta dina synder. Men han gav också sitt liv för att du ska kunna följa honom. Och ha en relation med honom. Och gå med honom. Och inte vara ett får som fastnar i någon tarnebuske. Låt mig säga det med. Om du känner att du har fastnat. Och du fastnar med bitterhet. Eller vad det kan vara. Du kan sitta fast. Eller någonting har hänt. Det kan vara på kyrkan. Eller vad som helst. Eller någon människa. Jesus vill inte komma och skälla ut dig. Han vill komma och lyfta upp dig. Plocka ut lite taggar. Blåsa liv. Sätta dig på axlarna. Gå med dig. Bära den. Men då behöver vi ibland göra ett sånt här. Vi behöver ropa på herden. Vi behöver få kontakt. En herde och ett får måste ha den kommunikation. Den som är lejd är inte herde med egna får. Står det så här. Alltså den som har en annan agenda. Den som har något annat i sitt hjärta, han har inte egna får, men Jesus har egna får. Ni är kopplade. Det är inte bara en teori, utan du är hans. Du är hans egna får. Du är hans egen. Därför ska inte du och jag fastna i bitterhet, därför ska inte du och jag fastna i någonting annat, utan vi ska fastna i Jesus Kristus. För du är hans får. Oavsett hur livet ser ut, oavsett vad du handlar om, så är du hans egna får. Det finns bara en dig. Det finns inte två. Gud har inga favoriter. Och det spelar ingen roll vad du gör och inte gör. Du är älskad för du är hans får. För du tillhör honom. Han är din herde. Sen står det att den som är lejd har inte egna får. Han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river den och skingrar jorden. Här talar han om det mörka. Vargen vill komma och skingra jorden. Han vill skingra oss. Han vill få splittring. Han vill så in oförlåtelse. Han vill låta att det ska ligga i åratal och bara mala. Den som är lejd bryr sig inte om fåren. Han bryr sig inte om det. Nu pratar jag om det mörka. Men så säger han: jag är den goda herden. Jesus, jag är den goda herden. Och jag känner mina får. Han känner dig. Han känner dig utan mina. Han känner sina får. Och sen står det: och mina får känner mig. Amen. Så du, han känner dig och vi känner honom. Det här är bra. Det här är väldigt bra. Och tar man bara en liten bild, om man tänker livet som tufft. Och ett får liksom som tänker att jag ska klara detta själv. Jag ska bli av med min bitterhet. Jag ska bli av med min besvikelse. Jag ska
jag ska minsann visa honom. Och jag har rätt och här, det här, Herren är bara med mig. Eller var som helst, man har fastnat i någon taggbuske. Men fåret, jag tror att ska den fixa det själv, den kan inte jaga bort en varg själv. Den har inga direkta huggtänder. Är du med? Bää! Eller man sitter fast i en buske, det går inte va? Den har inte den kapaciteten i sig själv. Utan då kan den sitta där år ut och år in och det enda den skadar är sig själv. Men när helen kommer, då har han förmåga att lyfta upp dig. Då har han förmåga att ta ur dig ur all bitterhet, all trasighet. Om det är sloggiga saker du går igenom i din familj eller vad den kan vara, så har han en gudomlig förmåga att lyfta upp dig. Han har en käpp. Han kan jaga bort vargarna i ditt liv. Han kan jaga bort det som anfaller dig. Du kan vila tryggt i honom. Men du är inte trygg när du själv. Men när du har ett fokus på heden, på Jesus Kristus, så kan det bli skillnad i ditt liv. Amen, halleluja. Prisa på det Herrens namn. Det är gott med Jesus. Det är inte särskilt tråkigt. Och han har en god plan för dig, min bror, min syster, och för oss som församling. Och vi sjöng aldrig, ja där är det här är lövet som är här. Det har vatten på sig. Men vad händer när det blir varmt? Vattnet som är uppe, det kommer dunsta, det kommer försvinna från lövet. Men det finns ju också vatten som är i lövet. Det kommer inte försvinna, det kommer finnas kvar. Och jag tror att Herren försöker säga att vi behöver inte bara kunna saker om, vi behöver inte bara ha han, vi behöver ha du, vi behöver vara i Kristus, vi behöver vara i honom. För då när vargen kommer, när det börjar bli varmt, så finns vi i honom. Och det står så här, Jesus säger i Johannes evangeliet, förbli i mig så förblir jag i er. I. Ta det. Inte utanpå. Förbli i mig. Så förblir jag i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv, utan endast om den förblir i vinstocken. Grenen och vinstocken, de hör ihop. De är i. De är i. Men när det har varit utanför så har det inte funkat. Så kan inte heller ni det om ni inte förblir i mig. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag är honom, bär han rik frukt. Till utan mig kan ingenting göra. Men jag ska säga dig. Att när vi förblir i honom. När vi är i Jesus kan vi göra saker vi inte trodde vi kunde klara av. Det är en frukt. Galaterbrevet 5 talar om andens frukt. Glädje, kärlek, tålamod, bla bla. Det måste komma inifrån. Du kan inte lära dig att bli kärleksfull. Du kan inte lära dig att förlåta. Du måste förbli i mig, så ska jag förbli i dig, så kommer du bära rik frukt. Jag kommer aldrig glömma när jag fick en, för x antal år sedan, jag var frälst allting och jag hade en, man kan säga att det var jättemycket som hände. Och det var som att ja, heden är där, jag följde honom och det är massa får, man slog sig lite, man började halta lite, det blev lite tufft. Men jag började mer fokusera bara på heden. Glömma fåren, glömma mina egna sår. Glömma till och med mina egna bönhänder. Och bara vara med Jesus. Och när jag bara var med Jesus. När jag spenderade mer tid med honom. Då kände jag, då kom de här andens frukter inifrån, inte utifrån. Då fick jag en annan kärlek till mina syskon, till mina bröder. För att Gud har gjort det möjligt, inte omöjligt. Men det är omöjligt utan honom. Men med honom är allting möjligt. Då kan vi förlåta. Då kan det komma kärlek. Då kan det komma väckelse. Då kan det komma allting. När vi är i Kristus. Då kan du göra saker som du känner. Det kommer jag aldrig kunna göra. Men det kan. Jag kan förlåta den människan.
För jag är i Kristus. Jag får kraften från stammen. Jag försöker inte producera. Jag tar inte Bibeln och försöker lära mig. Du ska förlåta, du ska förlåta, du ska förlåta, du ska förlåta, du ska förlåta. Jag är i honom. Jag ser hans kärleksfulla ögon. När jag ser hans kärleksfulla ögon, då fylls jag med det livet som är i honom. Men jag måste ha blicken på Jesus ögon. Och när jag har blicken på Jesus ögon, då fylls jag av Jesus själv. Och då kommer en kärlek ut från mig vidare. Då försöker inte jag krampaktigt göra någonting, utan då kommer det utifrån mig. Och det är detta Herren vill göra med dig. Det spelar ingen roll hur jobbigt du har det. Det spelar ingen roll om du känner att nej, men jag är inte något värd. Jag har trasslat till det. Jag är bitter. Vad som helst. Du, sätt din blick till Jesus Kristus. Låt hans ögon få titta in i dina ögon. När jag ser den här underbara brodern som vi fått. Det har varit så roligt. Men hans ögon lyser Guds kärlek nu som aldrig förr. Det var inte många veckor sedan det var han. Man har haft blicken på Jesus Kristus. Så budskapet till dig idag, det är sätt fokus på Herren. Sätt fokus på hans ögon. Låt han hjälpa dig. Låt han få vara en herde. En herde tar hand om fåren. Låt han plocka ut taggarna hos dig. Men då måste du och jag komma till honom. Då måste du och jag be honom. Det är våran del. Då måste vi ropa till honom. Då måste vi följa honom. Man kan följa honom på olika sätt. Men ett sätt när han pockar. Följer du honom. När. Om han lägger ditt hjärta. Be han förlåtelse. Att följa herden där. Det är att gå och be han förlåtelse. Det här. Han. Aj, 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 aj. Tack älskade Jesus. Han är den goda herden. Tänk vad den här världen har lurat människor. Att det är Gud som gör massa elände. Och så ska vi halta fram till honom och försöka göra några religiösa dubbelvolter och kanske bli förlåtna. Det är så galet så finns inte. Han är den goda herden. Och när du möter hans blick så fylls du av honom. Förbli i mig, säger Jesus, så förblir jag i dig. Så kommer ni bära dig frukt. Det är inte lär dig allt, kan allt, utan ha en relation med. Han ska bli du. Amen. Tack älskade Jesus. Så vi ber. Tack älskade Jesus för denna. Vi kan spela lite om det finns möjlighet. Tack älskade Jesus för att du har talat till våra hjärtan idag. Och jag ber att ingen ska känna någon typ av fördömelse. För att du är inte den herden som går och skäller. Du är den goda herden. Men du vill oss också väl. Du vill att vi ska gå vidare. Du vill att vi ska få vara fyllda av din kärlek, Herre. Och jag tackar dig, Herre, för att vi får just nu bara lägga våra bördor inför dig. Där du sitter just nu. Vad du än tänker på. Som du känner att. Du behöver lägga av. Det här tynger mig. Du känner att jag klarar inte detta själv. Det kan vara något i familjen. Det kan vara oförlåtelse. Det är, jag vet inte vad. Saker som händer. Det kan vara tufft. Det är så att vi ska kasta våra bekymmer på Herren. Och att du bara får lägga av det nu. För att det är inte meningen att du ska bära det själv. Utan du har någon som har burit det på korset åt dig. På korset blir du uppspikad. Så att jag vill att du bara ska släppa just nu det som tynger dig. Du kan sitta och säga det för dig själv. Det kan vara någon som du behöver förlåta. Det behöver vara var som helst. Bara ge det till Herren. Ge det till Jesus Kristus. Tack älskar Jesus att vi får lägga av våra bekymmer just nu. Vi tackar dig för att du är en goda herden och att du har omsorg. Och jag tackar dig för din läkedom just nu i människors hjärta. Jag tackar dig för läkedom. Det har varit jobbiga saker i åratal. Jag ber dig, Herre, att du får komma in och läka här. Tack, Herre, för att du är läkaren. Du har skapat oss i ande, själ och kropp. Och du kan hela oss totalt, Herre. Och här just nu så skiftar vi vårt fokus. Och vi ser på dig, Jesus.
Och jag ber att var och en som är här inne ska få blicka in i dina kärleksfulla ögon just nu. Tack Herre för att ditt hjärta går sönder för varje människa här inne. Varje person här inne så har ditt hjärta brustit på Golgata kors. Du har betalt ett pris för att vara våran herre. Tack för att saker får släppa nu. Jag ber också om du är här och du känner att du har fastnat, typ som ett får som har fastnat i en taggbuske, liksom du kommer ingenstans. Hopplöshet. Jag bara ber om fullständig frihet över den människan. I Jesu underbara namn. Kom till mig och drick, säger han. Kom till mig och ta emot. Jag är den goda herden. Jag är din herde. Se inte på det som har hänt, utan blicka på mig. Och så går vi framåt. I Jesu underbara namn. Amen.